Vi tänkte så här, att du är demokratiminister och då, eftersom pengar styr ekonomin som kontrollerar politiken, blir det inte ett demokratiproblem då när privata banker står för kontrollen över skapandet av både pengarna och betalningsinfrastrukturen? Om det blir ett demokratiskt problem att bankerna står både för pengarna och... Alltså privata banker skapar ju idag det allmänna betalningsmedlet och betalningsinfrastrukturen. Och då pratar du inte om de fysiska pengarna, utan du pratar om liksom själva 98% utav det finansiella systemet. Ja, 98% utav penningmängden är ju elektroniska krediter. Och de skapas idag utav våra fyra storbanker. Och samtidigt så är ju betalningsinfrastrukturen privat. Du är väldigt mycket mer detalj. Mitt svar skulle vara så här, för jag känner inte till exakt hur de olika, hur många procent de olika bankerna äger. Men självklart så är det ju centralt att vi, alltså alla medborgare, förstår de här systemen för att också kunna påverka. Och det är ju det vi också har jobbat ganska mycket med just nu, när vi diskuterar hur bankerna, och det har varit en större debatt ju i hela samhället, men också i regeringen, alltså vilka krav vi ställer på bankerna, just för att det handlar så mycket om makt och pengar. Ja, men är det ett problem då att till exempel statens skattekonton och hela betalningsinfrastrukturen ligger på SE-banken, som då är privatägd? När du har sådana detaljfrågor, då måste du tala med ansvariga ministrar. Ja, ursäkta, vi måste verkligen. Men ställ gärna de frågorna till ansvariga ministrar som just ansvarar för det finansiella stället. Läs också gärna på, och vad heter det? Ja, i och med att det är en demokratifråga. Men jag tycker det är otroligt viktigt att vi diskuterar de finansiella systemen. Och jag vet att Per Bolund, som är ansvarig för delar av just stöd och ställer frågor, och är väldigt intresserad av dem. Så ställ gärna frågorna till honom. Ja. Ja. Stort tack. Ja, tack så mycket. Global trade.